Avgör om det här är sant eller falskt. 5000 delar av 200 delar är detsamma som 100 ppm. Ja, här får vi räkna multiplikation. 5000 delar det är 0,005. Om jag multiplicerar det med 200 delar så blir det 0,02. Vad blir det här då? Vi har 5 gånger 2. Det är 10. Och så sen har vi då 3 eh där och vi har två noller där så 5 det blir 4 nollor 0,000010 så där vi kan kontrollera 0,005 multiplicerat med 0,02 Sådär 4 1234 och så sen en etta så den där nollan behöver man inte ha med. Vi såg att det stämde. Så vad gör vi sen då? Då tittar vi hur mycket motsvarar det om vi räknar som ppm. Och det är så här att en ppm är då 0,1, 2, 3, 4, 5, där 10 delar, 100 delar, 1000 000 delar, 100 000 delar. Och så sen har vi en sista etta då för miljondelar och så sen sätter vi då under här 0,0003 nollor 1 0, så fyller vi på med nollor här då så 0,0001 0,0001 det motsvarar ju 100ppm så det är korrekt så det där är lika med 100ppm så svar ja det är korrekt